Montépris, här föreligger inga programförändringar. Vi har 10 stycken ekipage som är samlade bakom startbilen. Och de har nu cirka 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet, de är iväg, galopp direkt, 2 Snoopy DK. Bra start från nummer 7-18 Line som tar ledningen med 8 Outsider på utsidan. Sedan följer 3 Novell Pelle. Där också nummer 10 Cash is King FI som är framme som 3 först i andra spår. I klar ledning nu nummer 8 Outsider som drar på i stor ledning där framme. Följd av 7-18 Line, 10 Cash is King FI som är en bra bit bakom när vi närmar oss halvvarvet. 8 Outsider till 500 meter på 09,3. Andra utvändigt i kön, det har 4 har på Hitsville. Sedan tredje invändigt 3 Novell Pelle, tredje utvändigt 5 Barracuda River. Fjärde utvändigt 1 Rock med galopp 6 King Crow LP i kön. Fram sist invändigt 9 Rocky PH. Nummer 8 Outsider i ledningen när vi strax går ut på den sista bortre. Ett par längder före 7-18 Line. 10 Cash is King FI alltjämt först i andra spår. Diskvalificera nummer 6 King Crow EP Kristine Kvastnes. Tredje invändigt 3 Novell Pelle. Strax passering 5000 meter nummer 8 Outsider varvar på 12,6. Nummer 7-18 Line utvändigt ledare när vi strax går in i slutsvängen. Alltjämt 8 Outsider i ledningen, dryga längden före 7-18 Line där på innerspår som 3 Novell Pelle. Vi har sedan i andra spår 9 Rocky PO som finns som 3 nu när vi strax kommer in för upplopp till 300 meter kvar. Med 2 hästar en bit före de övriga 8 Outsider och 7-18 Line. De är sida vid sida vid upploppets början, då tar 7-18 Line över för Ina H mindre än 200 meter kvar. Bakifrån jagar 9 Rocky PH. Med det 7-18 Line som leder med 100 meter till linjen för 9 Rocky PH 8 Outsider. Mot mål Ina H och 18 Line. Hemma seger! Resultat, lopp 11 V3-1, Åby Stora Montépris, preliminär segrare nummer 7-18 Line och Ina Aho för 9 Rocky PH, Michelle Mönster och 1 Rock med Josefin Ivehag. Preliminär ordningsföljd 7-9-1. 18 Line är uppfödd av Nikta Industriservice AB med flera ägda av Team 18 Line AB Göteborg, tränad av Mikko Aho, riden av Ina Aho. Ner till vinnarcirkeln, varsågoda. Det blir hemmaseger med Mikko Aos, 18 Line. Vi vinner OBs stora montépris. Gratulerar. Tack så mycket. Ja,
Jag gråter också. Hur var det att rida 18 line idag? Jag vet inte. Det är det största jag varit med om, så jag kunde inte tänka mig hur det skulle vara. Vad tänkte du under loppets gång då? Jag tänkte, oj vad fort det går i början, att jag fick hålla i honom ganska mycket då. Och så visste jag inte hur tung banan skulle vara i och med att det hade regnat, så jag tänkte att jag vill inte gå för fort i början då. Hur kände du runt sista svängen när du kopplade grepp och liksom ledde in på upploppet? Alltså det finns ingen känsla som slår den känslan. Mycket betyder 18 line för dig och hela familjen? Han betyder väldigt mycket för oss, så att jag tror att utan honom hade inte vi kunnat hålla på med det här. Stort grattis. Tack så mycket. Och Mikko, grattis du. Tack så mycket. Hur känns det att stå i vinnarcirkeln en sån här dag? Jag kan inte säga det är så roligt. Jag väntar så denna dag så länge. Vad är det som gör 18 line så bra just Monté tror du? Han är bra alla sätt, men det är visst att han alla innan renat en Monté så länge. Det är inte överraskande. Hur stolt är du över din dotter när hon swishar förbi er i sista sväng där och går in i överlägsen ledning? Jag litar innan att hon jobbar så, vi har jobbat så ihop så länge. Jag litar in att hon gör bra och hästen gör som bra också. Stort grattis. Tack så mycket. Och vi har två stolta ägare här också. Gratulerar mannen. Ja, tack. Tack så hjärtligt. Det var länge sedan jag och du sågs i Åbys vinnarcirkel. Det var mycket länge sedan. Men nu är ni här. Nu är vi här. Ja, det är fantastiskt. Helt otroligt. Och så har jag ett litet tillkännagivande då. Vi har bestämt oss för att skänka 10 000 kronor till Bakcancerfonden av prispengarna här också. Så. Det är värt en applåd, mina damer och herrar. 10 000 till Barncancerfonden. Och vilken häst ni har. Vi har ju umgått med varandra. Är det 5 år nu? Och så kvalade han den här snöiga dagen och så sprang han 14 sista varvet. Och helt plötsligt visste hela Åbe att Mikko Au har en jäkla right online häst. Ja. Jag har ingen bra, alltså jag är så rörd nu så att, och det är så trevligt att starta här på Åby. Det är alltså, det betyder jättemycket för oss. Fantastiskt. Är det något mer? Nej, det var inget mer tror jag. Stort grattis. Tack. Segerfördelning då, lopp 11, Åby Stora Monté pris nummer 7, 18 line, tränad av Mikko Aho, riden av Ina Aho. Och det här loppet presenteras ju av Björkmans måleri. Och nu Ina Aho, det segerfördelar. Vad
känner du då? Jag fick en tår i ögat faktiskt. Jag älskar sådana här upplevelser. Jag tycker det var fantastiskt. Och se sån här spontan glädje, så det är fantastiskt. Vilka är Björkmans måleri? Det är 4-5 stycken som är Björkmans måleri. Och vi gör ett gott jobb varje dag. Och vi vill att kunden verkligen ska vara trygg i båda. Jobbar med dem. På vilket sätt är ni bäst på att måla? Vi lyssnar på kunden. Och vi ger dem tips och råd. Och vi